Du filmer ikke meg. Nei. Bare gå vekk. Gå vekk. Du, varför fotar du då? Varför fotar du då? Varför säger du att jag inte får filma? Nej, du ska filma mig. Jag väntar på nu är hon här. Gör det mig en gång till så går jag till polisen så bara så du vet det. Åh, kom inte tro mig. Du, varför fotar du då? Åh, du, varför fotar du då? Åh, du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Åh. Du, varför fotar du då? Åh, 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 åh. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Du ska bestämma dig. Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Du ska bestämma dig. Du, varför fotar du då? Åh, du, varför fotar du då? Åh, du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Gå väck. Du ska bestämma dig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Åh, du, varför fotar du då? Åh, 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 åh. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Åh. Du, varför fotar du då? Åh. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Gå väck. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Åh. Du, varför fotar du då? Åh. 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 Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Ja, gå väck. Du ska bestämma dig. Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Ja, gå väck. Du ska bestämma dig. Du, varför fotar du då? Åh. Du, varför fotar du då? Åh. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Ja, gå väck. Du ska bestämma dig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Åh. Du, varför fotar du då? Åh. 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 Du, varför fotar du då? Du ska filma mig. Du filmar inte mig. Nej. Bara gå väck. Gå väck. Gå väck. Du ska bestämma dig. Du ska filma mig. Du, varför fotar du då? Du ska filma mig.